Midnight Special spurtar hem kvällens åttonde lopp. Helena Burman tränar och Roger Malmqvist får ersätta Johnny Takter ikväll med den äran. Grattis! Tusen tack! Det gick ju bra. Ja, det gick jättebra. Han var inte svårkörd. Han var lätt och fin att köra och låg inte på någonting. Och lätt placerad och allting. Så att, det kändes väl under loppets gång att det skulle kunna sluta så här så fin som man kände. Så 250 kvar när jag vred ut han, då kändes det riktigt bra. Mm, du låg bra till någonstans i tredje ytter när du kom ut ur dimman första gången. Ja, precis. Det var ändå rätt så lätt, va? Det blev väldigt lätt till slut faktiskt, kan jag säga, utan att vara kaxig. Härligt. Det såg du själv. Kan du säga. Ja, visst. Ja, ja. Grattis, Roger. Tusen tack. Roger Malmqvist, segerkusk. Helena Burman tränar vinnaren. Midnight Special har vunnit kvällens åttonde lopp.